Och jag tror att de kommer bjuda upp till en rejäl kamp här. Hoppas redan inledningen att de inte visar oss gå. Högerbacken där, Orvar Bergmark, som missade en passning. Bellini med sig. Didi. Samspel. Men det var på det här viset jag ville se dem starta. Ito. I löpningarna hemåt. Pelé. Ge honom inte. Pelé. Ja, bra axbom. Det är så snabb han är. Inspelet är riktigt bra. Det är kvitterat. Det var va. Strax utanför straffområdet. Och sen fick axbom inget stöd den här gången. Inget. Ser ut som om Brasilien har ökat tempot. Det där är ett magnifikt nummer. Problem där för Bengt Gulle Gustafsson. Pelé provar sig på en tunnel. Bollen fram till Vava. Hjalmar Santos. Pelé. Och Sverige går bort sig. Och det är farligt igen. Norden. Passningen är bra. Elegant spel där utav Brasilien. Så mycket bra aktion. Så kommer det återigen ett kontringstillfälle för Brasilien. Ja, blåst. Pelé har med sig första, och Agnes Simonsson den andra, och de missar sällan sina passningar. Han gör. Även här då har vi ingen som går in i straffområdet. Vi såg att Agnes Simonsson var ute utanför innan och la ut den till Nacka. Vi hade två spelare runt omkring. Zagallo, Pelé, Garincha finns för en gångs skull ute på vänsterkanten. Pelé skjuter, Svensson rädda hörna. Och nu gäller det att ställa om också, för nu kommer Brasilien med mycket folk. Ja, det är många offensiva spelare, men det var ett fot åt sidan, rätt iväg. Och då går det så fort, och sen bra från båda kanterna, både höger och vänster där. Det gäller bara att vilja. Gallo. Det är mina alltså. Pelé som går långt ner och hämtar. Pelé förlänger mot Vava. Vad är Kalle Svensson? Har det avblåst. Zagallo. Bra. Håling gör ju inte. Vava. Pelé. Sticker också Vava. Ja, han byter plats med. Pelé. Han ska inte få ta ner den. Mot bollen. Båda är oerhört skickliga i just bollmottagningsmoment. Vava. Synd, för det var ett bra läge. Vad gör Sverige? Svensson är med och grepp. Inte gå mot kortlinjen, då täcker jag på insidan så att säga. Den kommer ju... Ja, titta. Se upp igen. Svenska spelare... Svensson ut. Tuff duell som Didi vinner. Zagallo. Pelé. Ja, så före Brasilien. Och som ofta startar anfallen. Gren. Ja, det är makalen går igen till Brasilien. Pelé. Inlägg från Nilton Santos. Pelé. Ja, det är lysande. Titta på uppvisningen. Det är makalöst. Det är fullständigt enastående. Det är 3-1 för Brasilien, Pelé. Sen så snubblade han ut bollen så oerhört olyckligt. Hemskt mål. Svensson ut. Vad hände där? Didi spelar fram bollen till Pelé. Oh. En härlig VM-final hemma här. Okej, vi ligger illa till här, men för... Brasilien bara ute. Börjesson. Dålig kommunikation där i Sverige. Ja, bra spelat igen. Ja, de var ju väldigt bra med matchen under första halvlek, framförallt Kurre. Och visst, de behöver mer boll. Vi behöver komma runt på kant. Didi. Pelé. Nej, det fordras något extremt. Oj. Det fordras ningar idag i andra halvlek. Mer än vad Sverige brukar göra. Pelé.
hela matchen är. Det är helt avslutning i matchen. Oh, en tuff tackling som han sätter in där mot Pelé. Det är avblåst. Simonssons mål här, ska säga det också, att det var hans fjärde turneringen. Oj. Vad hände? Jo, nej, det, jag tycker fortfarande att det var... energi som han fick ur det där målet. Ito. Pelé. Gallo med det där inlägget. Det har blåst för offside på Pelé. De känner sig fortfarande väldigt säkra. De är inte... Tempohöjning har vi i matchen. Julia Gustafsson hem till Svensson. Ja. De har minst lika bra lägen som Brasilien tycker jag första halvlek. Och en hel jämn halvlek. De kunde till och med haft oerhört på den. Mycket också. Det är inte bara Sverige som har missat passningar och Sverige inte vunnit närkamper. Utan det är att de har varit väldigt aggressiva och spelat väldigt tätt. Ja, inlägg mot Pelé. Och han är tvåmålsskytt. Fotbollsvärlden har fått sig en ny gunstling. 5-2 Brasilien. Och matchen är också över i detta nu. Brasilien världsmästare för första gången. Så grattis Brasilien, men grattis Sverige till den silvermedaljen.